kan ta några olika tagningar bara. Ja, visst. Ja, det är ju så. Finns det något notställe någonting? Så kan man... Tackar. Varför nätter långa? Varför kan ingen somna? Varför är ljusen täckta av is? Varför är bilden suddig? Varför är tornet sluddig? Varför är klara färger tappat allt som lyste förr? Och vi seglar på ett spökskepp som ska gå i kvar genom viskande vindar och vågor som drar oss mot öppet hav. Vi kan sjunka i virvlande vatten eller vakna oss rakt genom natten och ta oss i land igen. Ta oss i land igen. Varför ska rädda rymma? Varför är barnens blickar grymma? Och varför är luften full av sot? Varför ska regnet sjunga att jag måste sluta blunda? Och varför ska vi heller styra över allt vi trodde på? Vi seglar på ett spökskepp som ska gå i kvar genom viskande vindar och vågor som drar oss mot öppet hav. Vi kan sjunka i virvlande vatten eller vaka oss rakt genom natten och ta oss i land igen. Varför blir minnet tyngre? Varför blir guldet tyngre? Varför valde clownerna kapten? Det är ingen tvekan om att det är i land.